väldigt vackert ändå. Det är 1-0 till Falkenberg Sättre. Och vilka det blir riktigt. Mittfältarna att täcka då. Och då kan man trä in bollen på. Vi får det ryggen ändå släppa ut den. Urs går in den bra också centralt. Rosa. Berg satsar framåt nu. Men bollen är in i straffområdet. Här är Peter med mottagning. Och så... Ja, många in i mitten. Och bollen ner. Och målet är öppet för Falkenberg. Och det är så nära att det blir... Men här gäller det alltså mot ett lågstående Falkenberg att inte bli bekväm och bara rulla bollen, utan att det finns alternativ i djupet hela tiden. Komma från John Björkens igen. Frispark för Falkenberg här istället för Lorik Ademi, rakt på täckande Ishugo. Kalle Johansson med isikleta, Tobias Karlsson och till slut. Så fortsätter dusterna. Halvan helt
enligt förhandstipsen får vi väl säga. Det hjälper just nu med en poäng på kvarplats. En poäng som Östersund. Där skickar högt och långt. Östermark jagar och som han kastar sig in. Väldigt mycket gnäll. Jag var inte imponerad i anfallsspelet eftersom det blev väldigt roligt i sin defensiv. Här. Martin Berg. Till Dorica Deming. Sätta tillbaka på Berg. Martin Berg. Vd. Motståndare. Nilsson. Situationen för gästerna. Har vi passerat timmen och ytterligare snart ett. Erik Berg försöker hitta ytan in där nu mot straffområdet, men bara det utklädda Falkenberg spelar där. Lorca Demir får sedan en knuff från Astra Kvittio. Bra slagen! Här, Chibuinko, det är 4-3 läge och Falkenberg skildrar sig. Även en Simon Peter som hittar den här passningen på en djupledslöpande Tibor Josa. Och kläm mellan två motståndare. Demi. Denna lyftning fram och det är farligt. Johansson med skott försöket. Kullan sen upp här till en Simon Peter. Check ska ta hand om den här frisparken för Djurgården. Han lyfter den in mot Jakob Inne Larsson utan av Mathisen. Ja, då är det sitt jävla. Det kan han inte få råd om Chibuinko till Lorik Ademi. Han har redan min i ryggen. Ademi kan inte längre komma för Falkenberg. Nej, istället får han honom igen nästan. Josa. Emi. Titta, kan han få in bollen här då? Han har Mathisen. Där på nytt. Mera vd. Tobias Karlsson är där ute till Jakob Eriksson. Här kommer inlägget från Eriksson. Här borta finns Lorica Demi som lägger in den mot Anton Wede som inte... Kittlande. Det är på. Det är inte klubbar som...